man, alltså det här är så lång omväg. Eller så måste man gå till alltså andra hållet för att komma runt. Oh, ja, nu kommer du ut. Vad? Jag tror inte att det gick rätt, men det här funkar, eller? Men alltså, vänta, är vi vid, vänta, utgång 4? Ja, nu är det fallet att det är någon som har kod. Alltså, det här är ju liksom fjärde. Oh. Men, oh-oh. Jag tror det är inte bra i alla fall, vi drar därifrån. Vänta, var ska vi? Oh, nej. Vi måste tillbaka, vi måste tillbaka. Nej. Åh, oh, nej, nej.